Jo, Jag ska alltså prata i rollen som arbetsledare för teamet Publikdialog. Bytte faktiskt tjänst för tre veckor sedan, så om någon kollar mig så har jag nu bytt roll inom SVT. kommunikation. Men Jag pratar utifrån den rollen som jag haft de senaste ett och ett halvt åren. Och det jag ska prata om är just hur vi arbetar med våra sociala ytor för att se till att vi har koll på allt som skrivs i kommentarsfälten. Så jag var ju här igår och hörde alla de här härliga föreläsningarna där man visar när man har svarat vitsigt på någon och hur man gör virala inlägg och sådär. där. Eh, och det är väl kanske sånt jag är mer van att prata om men nu ska vi fokusera just på de här lite jobbigare bitarna, eh, vad som händer i kommentarerna, eh, mest på Facebook då. För vi jobbar såklart hårt och se till att vi inte bidrar till att sprida någon desinformation och vi vill inte bli en del i någons organiserade politiska kampanjande eller så. Och vi vill såklart också liksom ha ett samtalsklimat som alla känner sig välkomna i. Så jag kommer alltså inte att prata om journalistiken, hur vi ser till att det blir rätt i vår journalistik, utan hur vi tar hand om våra kommentarsfält. Jag kommer att prata främst utifrån företagskontot i sociala medier, vilket alltså är kontot SVT på Instagram, Facebook och Twitter. Men vi hanterar även lite andra konton. Jag tänkte göra det här lite i formen av en resa över vad som har hänt de senaste två åren ungefär medan jag har jobbat här. Mm, börja 2016 och titta lite framåt i tiden. Men först tänkte jag bara berätta, vad är publikdialog? Så att alla har koll på vad det är jag har arbetslätt för någonting. Det kan ju låta lite abstrakt. Det är en del av SVT Kommunikation vars uppdrag är att stärka SVTs relation till tittarna. Att ha en dialog med vår publik så att vi har koll på vilka de är och vad de tycker och såklart hjälper dem att lösa deras problem. Så här är det många som föreställer sig våra arbetsdagar. Det är såklart en del i jobbet att det ibland ser ut så här. Men jag tror att SVT är en sån institution som alla liksom har en åsikt om på ett sätt som kanske Migrationsverket, Försäkringskassan kan känna igen sig i. Någonting som alla tycker om och vill uttrycka sin åsikt om. Men faktum är att det mesta ser ut så här. Det är klart att vi får de negativa sakerna också. Men det mesta av dialogen i sociala medier handlar ju om kärlek till våra program att man vill prata med sina kompisar, man pingar in sina vänner man skrattar tillsammans med oss och man har en dialog. Så det är inte riktigt så som man kan tro. Bara för att ni ska få en bild då så finns vi på HR och kommunikation. Där sitter teamet Publikdialog. Och det här är sånt som är viktigt för SVT just nu och som ni ser satte är en liten plupp där på lätt att hitta, lätt att prata med. För det är ett strategiskt mål för SVT, att vi vill få till ett möte med publiken. Men självklart, vi finns också i alla de andra bitarna. Vi ska ju förmedla hela SVTs utbud och allt det vi gör. Vårt löfte till tittarna är att göra SVT tillgängligt och välkomnande. Att lyssna på publiken och göra deras röst hörd i företaget. Och hjälpa redaktionerna också att känna att man har den här interaktionen med publiken, ha koll på vad de tycker. Lite för att få en bild av vilka mängder det handlar om. Så här ungefär ser 2017 ut hittills. Vi har på publikdialog har vi hittills hanterat drygt en miljon kommentarer i sociala medier. Vi brukar ligga på en timmes svarstid på Facebook. Det är såklart väldigt olika under olika tidsperioder. Per dag är det något sånt här. Det går inte riktigt ihop med siffran där på besvarade inlägg därför att här la jag på mejlen. Vi svarar också på alla som väljer att mejla till kontaktsvt.se. Och nu ska jag börja den här resan som börjar först en ganska lång bit bakåt i tiden och sen tar sig framåt till nu. För länge sen så var ju SVT ett sändande medium. Vår publik sitter där, vi sänder, goda, det här är det ni får, ungefär. Det var liksom, Tv i sig bygger inte jättemycket på dialog, så att det är en utveckling för företaget att förstå att det är inte bara vi som sänder och några som tar emot, utan vi måste liksom finnas tillsammans med publiken. För länge sen var det också tittarservice enbart ett telefonnummer som man kunde ringa till. Och många ringde såklart enbart då när de var arga. Att jämföra med nu när vi kanske har ett roligt inlägg på Facebook, det är ju en helt annan typ av interaktion med publiken. Även om det fortfarande såklart händer att folk ringer och är arga. Men 2016 när jag började på SVT, då hade den här artikeln ganska nyligen varit med i Det var det som var bakgrunden, att jag blev inbjuden hit. Då pratade man ganska mycket om vilken typ av arbetsmiljö man hade om man satt i sociala medier och liksom bara satt och... Man satt lite översköljd i publikens händer. Det var såklart inte så varje dag då heller men vi hade ett annat arbetssätt då som gjorde att vi var lite mer i publikens händer och, det blev mycket mer arga kommentarer att hantera. Det, vi hade inte riktigt lika bra lyckats locka fram också de positiva grejerna i dialogen. Jag tar ett exempel som är, det här är väl för ett år sedan och då hade vi fortfarande kvar till exempel ett eget socialt medie. vi hade nämligen ett forum då på vår sajt. Det vet jag att någon visade igår också, att man jobbade med ett kundforum. Det är helt enkelt ett sätt för publik att interagera med ett företag. Men just forumformen blir ju någonting som liknar ja, med familjeliv. Vem som helst kan starta en tråd, bara det relaterat till ämnet. Vi förhandsgranskade ju kommentarerna, så det var inte så att vem som helst kunde starta en tråd om precis vad som helst. Men det var ändå så att konversationerna skedde på publikens villkor. Det här var då när vi hade sänt programmet Jag är muslim. då liksom var det många som startade, Då kan man starta en tråd som heter “Varför sänder ni inte programmet Jag är kristen då? Eh, ni diskriminerar kristna”. eller någonting. Och Då har liksom en konversation startat där, på en plats som någon annan valde. Och just forumformen, det är samma man har en öppen wall på Facebook, gör ju lätt att de som tycker samma går in och gillar och tycker, men precis som han som pratade om Twitter, att byta bubbla, man är inte lika villig att hoppa in om man tycker tvärtom, kanske. Utan det blir lätt att det uppstår de här trådarna där det ser ut som att alla tyckte på ett visst sätt. Och det blir väldigt lätt också att också säga att ser ni inte, alla här tycker ju så här. Vi tyckte inte det här programmet var bra. Men det fanns såklart en massa människor som också tyckte att programmet var bra. Men de hoppade inte in i just den tråden för det blir lite en, en sluten plats. Så idag har vi ändrat eh, vårt arbetssätt ganska mycket, både när det gäller hur vi hanterar våran Wall på Facebook, vi har nu Messenger istället, och Facebook-kommentarer. Och det här forumet har vi inte heller kvar idag, så att vi sitter inte riktigt i det här helt i publikens händer längre. Och när vi har sett över hur våra ytor ska se ut så har vi såklart först tittat på vad har vi för mål med dialog? Vi ska kunna hantera vilka ämnen som helst och alla ska våga skriva hos oss utan rädsla för påhopp. Vi vill bygga god nätkultur och vi vill stärka relationen till publiken. Så när vi har de målen, då blir det lite lättare att Fundera på hur vi vill ha våra ytor. Viktig disclaimer. Vi är inte en diskussionspartner i alla samhällsfrågor. De resurserna har vi helt enkelt inte, att vara hela svenska folkets liksom, partner. Det är klart att Vilken samhällsfråga du än vill diskutera kan du koppla den till SVTs verksamhet på något sätt. om du vill. Den möjligheten har vi inte. Vi kan svara på frågor om SVTs utbud. Så att vi försöker nu att liksom föra de här diskussionerna på platser där vi bättre kan se till hur det blir. Och Det är klart att folk tycker saker om det, när vi inte till exempel har det här öppna forumet där man får starta en tråd om vad som helst. Aha, har vi inte yttrandefrihet längre då i Sverige? Men det har vi såklart. Man får såklart kritisera SVT precis hur mycket man vill. Man får skriva till oss och göra det också. Men vi har inte, vi har inte valt att lägga våra resurser på att administrera ett eget familjeliv. Det blir helt enkelt för för resurskrävande för oss. Mm. Och dessutom så har vi väldigt höga ambitioner i det vi publicerar. Vi vill ta ansvar för hela den publiceringsyta i sociala medier som vi arbetar på och som vi kan påverka. Vi vill ta ett publicistiskt ansvar för den. Vi vill att det som finns där ska vara relevant, ska vara kopplat till vår verksamhet och så. Så det här påverkar ju ganska mycket vad vi gör. Det påverkar väldigt mycket vilken typ av postningar vi gör på Facebook också till exempel. För Vi vill se till att vi tar ansvar för hela konversationen som följer på någonting. Det betyder inte att vi inte kan lyfta några ämnen, vi kan lyfta vilka ämnen som helst. Men vi väljer kanske vilken tidpunkt vi lyfter dem för att se att vi har resurser för moderering. Vi kanske väljer vilket klipp vi lyfter ur ett program för att vara helt säkra på att den personen som syns i klippet inte ska exponeras för en massa näthat till exempel. Man kanske inte väljer att lyfta ut ett klipp på Facebook med en ung person som berättar något väldigt utsatt som är väldigt enkelt att hoppa på. Man kanske särskilt inte väljer det om vi inte har fulla resurser för moderering den dagen. Så vi vill helt enkelt ta ansvar för allt det som finns på våra ytor. Och att tycka att vem som helst ska få starta en konversation om vad som helst på våra ytor Ja, det blir som att kräva att vi skulle sätta upp en kamera på centralstationen och bara sända. Vem som helst skulle få gå förbi den kameran och säga precis vad som helst, när som helst. Och så kan vi inte jobba, utan vi vill se till att konversationerna hjälper oss att nå våra mål med dialog. Så, så här ser vår kontaktportfölj ut just nu. Vi jobbar fortfarande i Kundo. Det är bara att vi inte har den här forumformen som blev alldeles för resurskrävande utan vi har istället en kunskapsdatabas där vi då lägger ut de vanligaste frågorna så publiken kan själva hitta svar på de allra vanligaste frågorna. Kommer säsong tre av Poldark? Eller nej, ska Kalankas jul undertextas? Eller vad det nu kan vara. Det kan man hitta utan att ens kontakta oss. Och vi, har man en unik fråga så kan man mejla oss. Och vi svarar på allt. Det är möjligt att vi inte svarar om det är ett mejl som bara är rena förelämpningar eller någonting, Vi försöker verkligen att möta alla i ögonhöjd och svara. Eh, och Facebook, Instagram och Twitter hanterar vi då i ett verktyg som heter Sprinkler som är så här, en plattform som gör väldigt många olika saker. Det är ett CMS för sociala medier som man kan använda för allt från att liksom mäta räckvidd till social listening. Men nu ska jag egentligen då berätta om modereringsbiten. Det är en del av det här verktyget. I sann public service-anda ska jag säga att det finns väldigt många verktyg som gör de här sakerna. Men vi jobbar alltså med det här verktyget just nu så jag tänkte berätta lite hur vi använder det just för att få en bra stämning i våra kommentarsfält. Här i bakgrunden ser man hur Sprinkler ser ut. Vi jobbar i kolumner. Vi hanterar ett 20 sociala mediekonton utanför kontorstid. Det är alltså inte bara SVT's huvudkonto utan det samtliga allmän-tv-konton. På Facebook, på Instagram hanterar vi ganska många konton. På Twitter är det främst SVT-kontot som just vi på Publikdialog hanterar. Men vi hanterar helt enkelt en stor mängd konton och då sitter vi alltså inte på alla de här Facebook-sidorna och kollar utan vi sitter i Sprinkler och läser in allting. Och vi läser in det i kolumner så att vi kan sortera och så att vi kan prioritera. Till exempel om vi vet att Uppdrag granskning har något väldigt kontroversiellt ämne en viss kväll så kanske vi kollar extra noga på den kolumnen. Eh, där har vi också då kunnat sätta en ordlista så att vi ser till att kommentarer som innehåller vissa ord döljs automatiskt och kommer i en viss kolumn så att vi ser dem. Det betyder absolut inte att man inte får skriva de här orden men vi vet ju att om någon har skrivit horunge eller kommunistfitta så är det ganska troligt att den här kommentaren inte bidrog till en trevlig stämning. Och därför hamnar den då i en viss kolumn så att vi kan gå in och titta på den. Och var det så att det här var skrivet under ett humorklipp där det var helt logiskt att skriva det här och det var bara kul, då tar vi fram den. Men är det så att det är en konversation som totalt har spårat ur och några människor har börjat bråka med varandra, då kanske vi tar bort någon kommentar och vi kanske går in och säger att så här får man diskutera hos oss. Ni får jättegärna prata här men ha en trevlig ton. Hoppa inte på varandra. Alla kommentarer döljs tid. så klockan sju på morgonen när den första personen kommer in på publikdialog sitter man med kanske, ja, allt mellan 200 och 1000 kommentarer som har kommit in under natten, eh, kikar igenom dem. De som innehåller de här triggerorden ligger fortfarande i en viss kolumn så att man kan kika lite extra noga på dem. Så lägger vi ut allting som är okej. Okay. Vi minimerar risken att missa kommentarer på gamla poster. Om en tre månader gammal post till plötsligt börjar leva så ser vi det direkt för de kommentarerna kommer in överst. Och Vi kan hantera den här mängden av kommentarer och vi kan flytta kommentarer till rätt redaktion. Så om vi sitter centralt på publikdialog och hanterar Uppdrag så kan vi flytta specifika, svåra, redaktionella frågor till Uppdrag så att de kan svara själva. Vi kan ju inte kunna allt om allt. Och såklart då så jobbar vi mycket med våra kommenteringsregler. De är jättelånga, det finns ett jättelångt dokument som innehåller alla. Men Vi har sammanställt dem i en liten bild som vi kan posta in i kommentarsfälten för att lite snabbare påminna om hur man ska Det här, inga länkar eller bilder, just på spåret av att inte sprida desinformation eller så. Vi har valt bort att man får länka i våra kommentarsfält, just för att vi vill ta ansvar för det vi publicerar och vi har inte heller där möjlighet att börja källgranska varenda länk till en bloggpost som någon postar. Eh, vi har inte de resurserna. så Vi säger att hos oss får man länka inom svt.se, annars får man beskriva med ord vad det är man vill säga. Eh, vi har inte möjlighet att sitta och kolla varenda länk, vad är det här, vart leder det här vidare? Så, så säger vi i våra kommentarsfält. Inga bilder heller. Både länkar och bilder kan ju också handla om upphovsrätt. Vi har ju ingen möjlighet att kontrollera Har man upphovsrätten till den här bilden som man håller på och delar. Och vi vill inte ha något kampanjande, att man håller på att posta samma kommentar med en viss hashtag flera gånger eller så. Man får hålla sig till ämnet för tråden också. Så, att, så ser vi till det. Det här betyder ju inte att alla bara får vara glada och positiva såklart. Ni kan kika in i våra trådar. Vi försöker svara på allt. Ofta är folk glada, ibland är de inte glada. Och Det här är bara ett så exempel då på hur när det blir just viktigt att hålla på de här kommentarsreglerna och just det här att ha koll på alla kommentarer som kommer in. och vad de handlar om. Det här är såklart det som händer på Drottninggatan då blir vi liksom ett nav. Nu jobbar jag med företagskontot och inte SVT nyheterskonto men det blir dit vi får hänvisa för det är de som gör de snabba nyhetsuppdateringarna. Vi gjorde någon uppdatering om det här från företagskontot och det blir ju, folk har ett behov av att prata av sig om man samlas kanske hos oss för vi är en sån central aktör och folk skriver till oss, hej jag är på Drottninggatan, kan jag gå den här vägen hem eller hur ska... Jag? och det är klart att vi har vårt bästa, men i en sån här situation så blir det också väldigt viktigt att just säga något sånt här. Vi vet ännu mycket lite om händelserna, det här var tidigt, så vi vill uppmana er att inte sprida ogrundade och obekräftade påståenden här på vår sida om vad som har skett, om gärningsmannens motiv eller vem som belastas för detta. Och ses vi till Nyheter kan ni läsa om det som faktiskt är känt så här långt. Så Då satt ju vi faktiskt och försökte se till att ta bort sånt som inte var bekräftat. För Vi kan inte bli en sån kanal där alla sprider allt och ingen vet vad som är sant. Utan vi försöker hela tiden att hänvisa tillbaka till vad, vad är känt här. Vad vet vi och var, var finns den här faktan? Det gör vi även när vi har sänt, vi har sänt ett program om arvsrätt. Är okänd. Om någon börjar säga någonting som vi liksom inte vet om det stämmer... Ja, men så här funkar arvsrätten. Eller när man följer upp gamla brottsmål och domar så kanske någon säger att ja, men så här funkar knivlagen. Och då försöker vi också att hela tiden kolla så att vi kan säga, ja det stämmer inte riktigt, så här är det, här finns en artikel om det. Så vi försöker hela tiden att föra tillbaka diskussionerna kring vad vet vi i det här läget och vad är känt så att vi inte ska bli den här plattformen som sprider en massa påståenden eller rykten eller så. Så för att sammanfatta lite då. Vi väljer de kontaktvägar som ger bäst dialog, där vi får möjlighet att ha den här fina dialogen med tittarna och det inte kanske blir en upptrissad stämning, eh, eller någon inte vågar säga emot för alla verkar tycka samma sak. Utan vi försöker välja de sätten som vi tycker funkar för en bra dialog. Messenger funkar väldigt bra. Eh, det var också fler som skrev till oss, vi har testat att ha upp en wall och ha upp en messenger det är faktiskt fler som skriver till oss när vi har öppen messenger, för de flesta vill ju skriva till någon och få ett svar. Men vissa vill ju kanske hellre posta sitt inlägg liksom utåt för att man vill egentligen kanske inte prata med SVT då utan man vill prata med andra. Eh. Verktyg, resurser och ansvar för moderering såklart. Det har varit en stor grej för oss och vi har verkligen försökt att ta det på allvar Så vi är bemannade från 7 till 23 alla veckans dagar för att jobba med moderering. Interna strukturer, så att vi kan be besvara publikens frågor så att folk vet att vi finns och ser till att vi får svar. Där är till exempel sprinkler en sån sak. Kundo också, där kan vi också skicka meddelanden till rätt redaktion för att kunna få fram svaret. Tydliga riktlinjer för ett bra samtalsklimat och att vi står upp för vårt uppdrag. Polisanmäler hot och hat såklart. Blocka konton som inte följer kommenteringsreglerna även fast vi påpekar hur man måste bete sig hos oss. Prioriterar och betonar dialogen med våra tittare. 2018, vägen framåt. Det var allt för mig, det här är en gammal slide. Jag ville bara lägga in någon sån här glad där vi har svarat vitsigt, som alla de andra visade igår. Det var många sådana, men här har man tittat på ett humorklipp från byggda som någon tyckte var jättetråkigt. Och då skriver han, det här var den värsta dyngan jag har sett, mitt liv förkortades med 13 minuter. Svarar Pernilla, åh det var tråkigt, livet är så kort så 13 minuter kan vara avgörande. Hoppas du kan hitta något annat som faller dig i smaken och får dig att skratta tillbaka om de minuterna. Kanske hittar du något här. Tack så mycket, Frida. Tack. En fråga. Hur orkar man? Ja, men som jag sa Det är inte riktigt så. Man får också försöka känna den här, hur mycket kärlek det ligger i att någon hör av sig. till en det är otroligt lätt att byta kanal om man tycker att någonting är dåligt. Det är en otrolig ansträngning att istället tänka jag älskar de här så mycket så jag ska skriva och berätta vad jag tycker och hoppas att de gör lite mer som jag vill. Det är ju verkligen kärlek. Och där kan man ju, här, tycker vi någonting är bra kanske vi ska gå in och faktiskt säga det. Ja, också. och det gör folk. Ja, folk gör ju också det. också, som tycker att oh, det varar troll överallt. Ja, men visst. Skicka ett mail till kontakt också <laughs> när ni tycker det är bra. För just mejla verkar ju folk lite mer benägna att göra när de är missnöjda. Men att kommentera på Facebook gör man ju i alla lägen. Ja. Tack så hemskt mycket.